And. Och. Jag köpte bröd och mjölk. I bought bread and milk. Jag köpte bröd och mjölk. Eller, Or. eller. Vill du ha te eller kaffe? Do you want tea or coffee? Vill du ha te eller kaffe? Men. But. Men. Han är trött men glad. He is tired, but happy. Han är trött men glad. För. Because. För. Jag stannar hemma för jag är sjuk. I am staying home because I am sick. Jag stannar hemma för jag är sjuk. Så. So. Så. Det regnar så vi går inte ut. It is raining, so we are not going out. Det regnar så vi går inte ut. Eftersom. Since. Eftersom. Eftersom det är sent går jag hem. Since it is late, I am going home. Eftersom det är sent går jag hem. Därför att. Because. Därför att. Jag ler därför att jag är lycklig. I smile because I am happy. Jag ler därför att jag är lycklig. Därför. Therefore. Därför. Bussen var sen. Därför missade jag mötet. The bus was late, therefore I missed the meeting. Bussen var sen. Därför missade jag mötet. Alltså. Thus. Alltså. Du har rätt. Alltså följer vi planen. You are right. Thus we follow the plan. Du har rätt. Alltså följer vi planen. Dessutom. Furthermore. Dessutom. Hon talar franska. Dessutom kan hon spanska. She speaks French. Furthermore, she can speak Spanish. Hon talar franska. Dessutom kan hon spanska. Också. Also. Också. Jag vill också följa med. I also want to come along. Jag vill också följa med. Även. Also/even. Även. Han är även duktig på musik. He is also good at music. Han är även duktig på musik. Också. Two. Också.
Jag tycker det också. I think so too. Jag tycker det också. Likaså. Likewise. Likaså. Hon älskar kaffe och jag likaså. She loves coffee, and so do I. Hon älskar kaffe och jag likaså. Samt. As well as. Samt. Mötet inkluderar lärare samt elever. The meeting includes teachers as well as students. Mötet inkluderar lärare samt elever. Både. Both. Både. Hon talar både svenska och engelska. She speaks both Swedish and English. Hon talar både svenska och engelska. Varken. Neither. Varken. Han dricker varken kaffe eller te. He drinks neither coffee nor tea. Han dricker varken kaffe eller te. Antingen. Either. Antingen. Antingen stannar vi eller går vi. Either we stay or we go. Antingen stannar vi eller går vi. Dock. However. Dock. Det var svårt, dock lyckades vi. It was difficult, however we succeeded. Det var svårt, dock lyckades vi. Emellertid. However. Emellertid. Vädret var kallt. Emellertid gick vi ut. The weather was cold, however we went out. Vädret var kallt. Emellertid gick vi ut. Ändå. Still. Ändå. Han var trött men kom ändå. He was tired, but still came. Han var trött men kom ändå. Trots det. Despite that. Trots det. Det regnade. Trots det spelade vi. It rained, despite that we played. Det regnade. Trots det spelade vi. Fast. Although. Fast. Jag gick ut fast det regnade. I went out, although it was raining. Jag gick ut fast det regnade. Även om. Even though. Även om. Jag log, även om jag var nervös. I smiled, even though I was nervous. Jag log, även om jag var nervös. Trots att. Although. Trots att.
Trots att det var sent arbetade hon. Although it was late, she worked. Trots att det var sent arbetade hon. Medan. While. Medan. Jag läste medan hon lagade mat. I read while she cooked. Jag läste medan hon lagade mat. Samtidigt som. At the same time as. Samtidigt som. Han ringde samtidigt som jag skrev. He called at the same time as I was writing. Han ringde samtidigt som jag skrev. När. When. När. När jag kom hem åt jag. When I came home, I ate. När jag kom hem åt jag. Innan. Before. Innan. Tvätta händerna innan du äter. Wash your hands before you eat. Tvätta händerna innan du äter. Efter att. After. Efter att. Efter att vi åt gick vi ut. After we ate, we went out. Efter att vi åt gick vi ut. Sedan. Then. Sedan. Vi åt middag, sen såg vi film. We ate dinner, then watched a movie. Vi åt middag, sen såg vi film. Därefter. Thereafter. Därefter. Han avslutade arbetet, därefter gick han hem. He finished work, thereafter went home. Han avslutade arbetet, därefter gick han hem. Under tiden. Meanwhile. Under tiden. Jag lagar mat. Under tiden kan du duka. I am cooking. Meanwhile, you can set the table. Jag lagar mat. Under tiden kan du duka. Så länge som. As long as. Så länge som. Du får stanna så länge som du vill. You may stay as long as you want. Du får stanna så länge som du vill. Tills. Until. Tills. Jag väntar tills du kommer. I will wait until you come. Jag väntar tills du kommer. Till dess att. Until. Till dess att. Vi stannar till dess att mötet slutar. We stay until the meeting ends. Vi stannar till dess att mötet slutar. Så snart som. As soon as. Så snart som. Ring mig så snart som möjligt. Call me as soon as possible.
Ring mig så snart som möjligt. Genast när. As soon as. Genast när. Jag gick hem genast när det började regna. I went home as soon as it started raining. Jag gick hem genast när det började regna. Om. If. Om. Om det regnar stannar vi hemma. If it rains, we stay home. Om det regnar stannar vi hemma. Ifall. In case. Ifall. Ta ett paraply ifall det regnar. Take an umbrella in case it rains. Ta ett paraply ifall det regnar. Förutsatt att. Provided that. Förutsatt att. Du får låna bilen, förutsatt att du kör försiktigt. You may borrow the car provided that you drive carefully. Du får låna bilen, förutsatt att du kör försiktigt. Såvida inte. Unless. Såvida inte. Jag kommer såvida inte jag blir sjuk. I will come unless I get sick. Jag kommer såvida inte jag blir sjuk. Annars. Otherwise. Annars. Skynda dig, annars missar vi tåget. Hurry, otherwise we will miss the train. Skynda dig, annars missar vi tåget. Ifall att. In case. Ifall att. Ring mig ifall att du behöver hjälp. Call me in case you need help. Ring mig ifall att du behöver hjälp. Som. That. Which. Som. Boken som jag läser är bra. The book that I am reading is good. Boken som jag läser är bra. Vilken? Which. Vilken? Huset, vilket är gammalt, säljs nu. The house, which is old, is being sold now. Huset, vilket är gammalt, säljs nu. Bars. Whose. Bars. Mannen vars bil är blå vinkade. The man whose car is blue waved. Mannen vars bil är blå vinkade. Där. Where. Där. Det är staden där jag föddes. That is the city where I was born. Det är staden där jag föddes. Vart. Where to. Vart. Jag vet inte vart han gick. I do not know where he went. Jag vet inte vart han gick.
Eftersom att. Because. Eftersom att. Jag gick hem eftersom att jag var trött. I went home because I was tired. Jag gick hem eftersom att jag var trött. På grund av att. Because of. På grund av att. Matchen ställdes in på grund av att det snöade. The match was cancelled because it snowed. Matchen ställdes in på grund av att det snöade. Nämligen. Namely. Nämligen. Jag har ett problem. Nämligen min dator. I have a problem. Namely, my computer. Jag har ett problem. Nämligen min dator. Det vill säga. That is to say. Det vill säga. Han är läkare. Det vill säga specialist. He is a doctor. That is to say, a specialist. Han är läkare. Det vill säga specialist. Till exempel. For example. Till exempel. Många frukter, till exempel äpplen, är nyttiga. Many fruits, for example apples, are healthy. Många frukter, till exempel äpplen, är nyttiga. Exempelvis. For instance. Exempelvis. Exempelvis kan du börja idag. For instance, you can start today. Exempelvis kan du börja idag. Så som. Such as. Så som. Djur såsom hundar är populära. Animals such as dogs are popular. Djur såsom hundar är populära. Inklusive. Including. Inklusive. Alla kom. Inklusive Anna. Everyone came, including Anna. Alla kom. Inklusive Anna. Särskilt. Especially. Särskilt. Jag gillar särskilt sommaren. I especially like summer. Jag gillar särskilt sommaren. Speciellt. Especially. Speciellt. Speciellt barnen hade roligt. Especially the children had fun. Speciellt barnen hade roligt. Faktiskt. Actually. Faktiskt. Jag visste faktiskt svaret. I actually knew the answer. Jag visste faktiskt svaret. Verkligen. Really? Verkligen. Hon är verkligen vänlig. She is really kind. Hon är verkligen vänlig.
Visserligen. Admittedly. Visserligen. Visserligen är det dyrt, men bra. Admittedly, it is expensive, but good. Visserligen är det dyrt, men bra. Åtminstone. At least. Åtminstone. Åtminstone försökte han. At least he tried. Åtminstone försökte han. I alla fall. In any case. I alla fall. Jag kommer i alla fall. I will come in any case. Jag kommer i alla fall. Ändå. Nevertheless. Ändå. Det var svårt. Ändå lyckades hon. It was difficult. Nevertheless, she succeeded. Det var svårt. Ändå lyckades hon. Däremot. On the other hand. Däremot. Jag gillar kaffe. Däremot inte te. I like coffee. On the other hand, not tea. Jag gillar kaffe. Däremot inte te. Tvärtom. On the contrary. Tvärtom. Han är inte lat. Tvärtom arbetar han hårt. He is not lazy. On the contrary, he works hard. Han är inte lat. Tvärtom arbetar han hårt. Istället. Instead. Istället. Vi gick istället i parken. We went to the park instead. Vi gick istället i parken. Istället för. Instead of. Istället för. Jag tog tåget istället för bilen. I took the train instead of the car. Jag tog tåget istället för bilen. Snarare än. Rather than. Snarare än. Jag läser snarare än tittar på TV. I read rather than watch TV. Jag läser snarare än tittar på TV. Hellre än. Rather than. Hellre än. Hon går hellre än kör. She prefers walking rather than driving. Hon går hellre än kör. Lika väl som. As well as. Lika väl som. Han sjunger lika väl som spelar gitarr. He sings as well as plays guitar. Han sjunger lika väl som spelar gitarr. Bortsett från. Apart from. Bortsett från.
Bortsett från regnet var dagen bra. Apart from the rain, the day was good. Bortsett från regnet var dagen bra. Förutom. Besides. Förutom. Förutom Anna kom alla. Besides Anna, everyone came. Förutom Anna kom alla. Utöver. In addition to. Utöver. Utöver arbetet studerar han. In addition to work, he studies. Utöver arbetet studerar han. Jämfört med. Compared with. Jämfört med. Jämfört med igår är det varm. Compared with yesterday, it is warm. Jämfört med igår är det varm. På samma sätt. In the same way. På samma sätt. Hon tänker på samma sätt som jag. She thinks in the same way as I do. Hon tänker på samma sätt som jag. På så sätt. In that way. På så sätt. På så sätt sparar vi tid. In that way, we save time. På så sätt sparar vi tid. Sålunda. Thus. Sålunda. Han tränade hårt. Sålunda vann han. He trained hard. Thus, he won. Han tränade hårt. Sålunda vann han. Följaktligen. Consequently. Följaktligen. Det snöade. Följaktligen stängdes vägen. It snowed. Consequently, the road was closed. Det snöade. Följaktligen stängdes vägen. Som resultat. As a result. Som resultat. Han missade bussen. Som resultat blev han sen. He missed the bus. As a result, he was late. Han missade bussen. Som resultat blev han sen. Därmed. Thereby. Därmed. Hon godkände planen och därmed började projektet. She approved the plan, and thereby the project began. Hon godkände planen och därmed började projektet. Så att. So that. Så att. Jag talar långsamt så att du förstår. I speak slowly so that you understand. Jag talar långsamt så att du förstår. För att. In order to. För att. Jag tränar för att bli starkare. I train in order to become stronger. Jag tränar för att bli starkare.
Ju. The more. Ju. Ju mer du övar, desto bättre blir du. The more you practice, the better you become. Ju mer du övar, desto bättre blir du. Desto. The more. Desto. Ju längre vi väntar, desto senare blir det. The longer we wait, the later it becomes. Ju längre vi väntar, desto senare blir det. Liksom. Just as. Liksom. Han, liksom sin bror, spelar fotboll. He, just as his brother, plays soccer. Han, liksom sin bror, spelar fotboll. Såväl som. As well as. Såväl som. Hon talar svenska såväl som engelska. She speaks Swedish as well as English. Hon talar svenska såväl som engelska. Så snart. As soon as. Så snart. Jag ringer så snart jag kan. I will call as soon as I can. Jag ringer så snart jag kan. Med anledning av. Due to. Med anledning av. Resan ställdes in med anledning av stormen. The trip was cancelled due to the storm. Resan ställdes in med anledning av stormen. Istället för. Instead of. Istället för. Istället för kaffe drack jag te. Instead of coffee, I drank tea. Istället för kaffe drack jag te. Samtidigt. Meanwhile. Samtidigt. Jag arbetar, samtidigt lyssnar jag på musik. I work while listening to music. Jag arbetar, samtidigt lyssnar jag på musik. Kort sagt. In short. Kort sagt. Kort sagt var mötet lyckat. In short, the meeting was successful. Kort sagt var mötet lyckat. Med andra ord. In other words. Med andra ord. Han är sparsam. Med andra ord, försiktig med pengar. He is frugal. In other words, careful with money. Han är sparsam. Med andra ord, försiktig med pengar. Å ena sidan. On one hand. Å ena sidan. Å ena sidan är det billigt. On one hand, it is cheap. Å ena sidan är det billigt. Å andra sidan. On the other hand. Å andra sidan.
Å andra sidan är kvaliteten låg. On the other hand, the quality is low. Å andra sidan är kvaliteten låg. Slutligen. Finally. Slutligen. Slutligen tackade hon alla. Finally, she thanked everyone. Slutligen tackade hon alla. Till slut. Eventually. Till slut. Till slut hittade vi huset. Eventually, we found the house. Till slut hittade vi huset. Först. First. Först. Först äter vi middag. First, we eat dinner. Först äter vi middag. Sen dess. Since then. Sen dess. Sedan dess har jag bott här. Since then, I have lived here. Sedan dess har jag bott här.